Framför er har ni en julkrubba. Traditionsmässigt så brukar man säga att Jesus föddes i ett stall. Men allt mer och mer så börjar man tala om att det kanske egentligen var i någon form av grotta. En födelsegrotta kanske är vad vi egentligen skulle prata om. Men oavsett om man pratar om ett stall eller en grotta, så figurerna i gestaltande Jesu födelse benämns julkrubba. Och det är dagens ord och dagens tecken. Och julkrubba tecknas genom att man sätter ihop tecknet för jul med tecknet för krubba. Och jul, kommer ni ihåg? Och krubba tecknas att lite lätt kupade händer i ungefär maghöjd. Och så tänker man kanske att det är antingen en liten vagga eller att det är botten på en båt. Och så drar man det och då blir det alltså. Och tillsammans med jul så blir det julkrubba. Alltså. Krubban då? Krubban, djurens utfodringsplats eller matskål kanske man kan säga. Och kanske var det så att Maria tänkte att vad är det renaste platsen i ett stall? Troligen platsen där djuren äter och dricker ifrån. Så hon tar sitt nyfödda Jesusbarn och lindar honom och lägger honom i en krubba. Det är inte ovanligt att krubban är tom i julkrubbor innan jul. Och det har ju samman med att vi väntar ju fortfarande under adventstid på Jesu ankomst. Och därför så är krubban utan Jesusbarn fram till julafton. Den första julkrubban brukar man här leda till Franciscus av Assisi 1223. Fram till 1900-talets början så var det dock som så att julkrubbor var något som generellt sett sågs som väldigt typiskt katolskt. Och därför så kan man säga att det var först 1906 som man har en julkrubba på Ersta diakonianstalt. Och inom Svenska kyrkan så var det 1929 som Sankt Petri kyrka i Malmö har en julkrubba. Det bredare folkliga genomslaget, det får vi vänta till faktiskt fram till 1970-talet. Så dagens ord och dagens tecken är alltså